Förenta nationerna. Första världskriget ledde till stora skador och miljontals dödade och skadade. Som en direkt följd av konsekvenserna av första världskriget bildades Nationernas förbund. Tanken med Nationernas förbund är att upprätthålla freden och undvika fler stora krig. År 1920 bildades Nationernas förbund i Paris. USAs dåvarande president Woodrow Wilson var den som tog initiativet till Nationernas förbund. President Woodrow Wilson får inte med sig kongressen och USA anstöter som en följd av det inte till Nationernas förbund. Detta försvagar Nationernas förbund. 1931. Japan lämnar Nationernas förbund när organisationen inför sanktioner mot Japan. 1933. Nazityskland lämnar Nationernas förbund när Hitler kom till makten. 1937. Italien lämnar Nationernas förbund. 1939. Sovjetunionen utesluts ur Nationernas förbund efter anfallet på Finland. När Nationernas förbund startades var det 41 länder som anslöt i organisationen, däribland Sverige. Och 1934 hade man kommit upp i 58 länder som var medlemmar i Nationernas förbund. Nationernas förbund hade en förbundssamling där alla medlemmar satt, men det var rådet som hade den verkliga makten i Nationernas förbund. När andra världskriget bryter ut som en följd av att Nazityskland attackerar Polen så står det klart att Nationernas förbund misslyckats med att skapa fred. Istället för fred får vi ett andra världskrig med enorma förluster av människoliv och ett Europa i ruiner. Nationernas förbund läggs ner efter andra världskrigets slut år 1945. Den 24 oktober 1945 bildas Förenta nationerna. Syftet med bildandet av Förenta nationerna är att undvika ett nytt storkrig. FN har sedan dess också jobbat en hel del med att förbättra människors levnadsvillkor, till exempel för flyktingar kring fattigdom. Under det kalla kriget hade västblocket med USA i spetsen och östblocket med Sovjetunionen ofta olika syn på saker och ting. Båda sidor i kalla kriget använde sin vetorätt för att stoppa beslut i säkerhetsrådet frekvent. FN fungerade av den anledningen ganska dåligt under kalla kriget fram till Berlinmurens fall. Förenta nationerna får en helt annan roll efter kalla kriget än under det kalla kriget. FNs betydelse blir större och systemet fungerar bättre. Förenta nationerna bidrar till att minska fattigdom genom att bidra till att levnadsvillkor och utbildning blir bättre i många länder. Kuwaitkriget är ett exempel där FNs fredsarbete fungerat och den nuvarande situationen i Syrien är ett exempel på där samma fredsarbete inte fungerat särskilt bra.